mellan Örgryte och Syrianska. Syrianska genom McIntoye på kanten. Så blir det till slut Success and Woso som avslutar. Studsande boll, men inga större problem för Örgrytes Robertino Klajic. Örgryte då. Det här jätteläget. Ett fint instick från Andreas Östling till Atash Kade. Som närmast då blir chockad, som han sa i intervjun, att han var så ensam där och fick så mycket tid på sig. Sen hade ju George Morad den här skarvningen som gjorde att Daniel Paulsson fick ett friläge. En fin räddning av Hampus Elgan i Syrianska målet. Mannen i centrum var ju Atash Kadia. Först ett mål som dömdes bort, Sebastian Olsson. Men det var blåst frispark för Syrianska innan Olsson förpassade bollen i nät. Men det skulle komma mål för Örgryte. Det kommer här. Olsson återigen inblandad. Trasslar sig fram. Och säger han påpasslig, William Atash Kade, när han trycker dit 1-0 för Örgryte. I den 54:e matchminuten. Och sen skulle ju Atash Kade kliva in i handlingen igen. En kvart senare ser Atash Kade som rullar in 2-0 för Örgryte. Atash Kade, matchhjälte för ÖIS med sina två mål.